Hej, Elinor här. Nu ska vi prata CrossFit och vi ska prata om att toppa formen inför sommaren. På CrossFit så ska vi vara bra på så mycket olika saker. Och det är någonting som ni ska fokusera på, att stärka upp era svagheter. Så att man inte är jättebra på att till exempel frivända en vikt, men man kan inte alls stå på händer. Utan vi ska vara lagom bra på alltihopa så att vi inte fastnar på något moment. Själv så har jag haft jätteproblem med ringarna och en övning som heter muscle up. Och det har varit väldigt motigt många gånger att träna på det, för att man känner att man står still eller man inte kommer dit man vill. Så jag har fått öva mycket på det. Och det är också så att i CrossFit är det så många olika moment, så att man ibland kan känna sig stressad över att det är så mycket som man ska vara bra på. Och ta bara en sak i taget så att ni känner att ni har kontroll. Det är svårt att fokusera på allting på en gång.